Framtidsgymnasiet i Göteborg för mig är en skola som står för det de skriver och säger vad de vill med eleverna. Och, ja, säger de att det är mycket praktik så är det mycket praktik. För mig är det en bra skola. Eleverna och lärarna kommer bra överens. Alla samarbetar. Man är sams med alla som går i skolan, även på andra program. Vi har inte så mycket teori, vi kör väldigt mycket praktik. Och det är skitkul att se dem när de kommer ut på en arbetsplats sen. Man blir peppad också.